Lös ekvationen utan räknare, x i kvadrat lika med 25. Sådär, så här så söker vi ett tal som jag har kvadrerat och då får jag 25. Och då är det så här, jag kan skriva det här på ett litet omständigt sätt här nu från början. här. Så, så här brukar man inte skriva, men jag ska bara visa hur jag kommer fram till det här. Och det är så här, I matematiken, vad får jag göra när det gäller ekvationslösning? Jag får göra i princip vad jag vill så länge jag gör samma sak på båda sidorna. Och Nu väljer jag att ta roten ur på vänster sidan. Och så väljer jag att ta roten ur då på höger sidan. Jag måste göra samma sak på båda sidor. Och jag väljer att ta roten ur. Och Då är det så här att om jag till exempel har talet 15 och så kvadrerar jag det talet. Sådär. Vad blir det? Vi ska se. 15 i kvadrat. Sådär. Det blir 225. Sådär. Det här är som 225. Så. Men om jag skulle ta roten ur det här. då. Roten ur det. Och så tar jag roten ur det. Så kan jag ta roten ur 225. då. Roten ur. 225 och då får jag 15. Så det där är lika med 15. Och då ser ni att roten ur och upphöjt till tvåan, de tar ut varandra och där får jag 15. Så 15 är lika med 15. Det låter ju rimligt. Sådär. Så det där var bara en liten utvikning så tog jag då alltså roten ur på båda sidor. Så det där och det där tar ut varandra. Så då får jag att x är lika med roten ur 25. Men nu är det en sak till som dyker upp som ni har säkert fått veta under genomgången. Det är att jag får två stycken lösningar när jag har x upphöjt till 2. Det finns två möjligheter. Och Det hänger ihop med det här med multiplikationen. Eftersom ett positivt tal multiplicerat med sig själv blir positivt. Och ett negativt tal multiplicerat med sig själv också blir positivt. Så har jag två stycken lösningar. Så Det ena är ett positivt tal för x och det andra är ett negativt tal för x. Och Det kan alltså då vara Resultatet av det här är alltså 25. Så x är lika med plus eller minus roten ur 25. Och vad är då roten ur 25? Vilket tal gånger sig själv blir 25? Ja, det måste vara en femma. Så jag har att x är lika med plus eller minus 5. Och Antingen så låter man det stå så här, annars så kan man skriva så här. Det första x-värdet som är möjligt, som uppfyller den här likheten, det är minus 5. Eftersom minus 5 upphöjt till 2 minus 5 gånger minus 5, det blir plus 25. Eller x2 är lika med 5. 5 upphöjt till 2, 5 gånger 5, det är också 25. Så det finns två stycken lösningar i det här fallet. Så och hur brukar man lösa det här då när man löser det praktiskt? Ja, då har vi det här x i kvadrat lika med 25. Det man gör då det är att direkt skriver man x sådär lika med och så skriver man plus minus roten ur 25. Man brukar inte skriva att man tar roten ur där, roten ur där stryker bort de här. Utan man brukar skriva x lika med plus minus roten 25. Alltså x1 lika med minus 5. Eller X2 är lika med plus 5. Eller om man vill så kunde man skriva så här plus minus och så slår man roten ur 25 som är 5. Så antingen så skriver man så eller så skriver man så i svaret. Antingen eller.